Hej dupa och välkomna tillbaka ska ni vara till ännu ett nytt Minecraft-avsnitt här på kanalen. Yeah. Och särskilt Björksta med Danne Pattan. Hurra! Det är jag som Pattan och här är Danne. Hej hej! Vilken är det? Ja, du skickar iväg en raket. Ja, det var lite kul tycker jag. Hörru du, jag hade tänkt så här att idag, alltså nu när vi har fått Elytra, så tänker jag att Elytra måste ju vara det bästa sättet att kunna utforska på. För vi har ju utforskat en del här i Björksta. Vi har utforskat, se vart det är. Vi har utforskat ditåt när vi gick och hittade Fortress. Vi har utforskat ditåt när vi hittade Villagers. Vi har utforskat, här vet inte mycket vad vi utforskar, men här har vi utforskat när vi hämtade Villagers, de första med Davan. Ja, just det. Men jag tänker så här, nu när man får fågelperspektivet när man har Elytra, då borde man ju förslagsvis kunna täcka mycket mer yta på kortare tid. Och jag vill ju hitta kanske ett undervattenstempel eller något annat så här riktigt coolt. Ooh. Det hade varit riktigt nice. Men om jag flyger och hittar något coolt och går på ren, bara, nu kör vi. Och sen så får du följa efter mig. Tänk om du flyger iväg, då kommer jag inte hitta dig. vi gör så. Du tar täten. Jag följer efter dig. All right, let's go! Jag följer efter dig. Det känns kanske som den smartaste idén. Ja, jag tycker att det känns som en bra idé i alla fall. Så jag tänker att det löser sig. Det ser i och för sig lite roligare ut när jag faktiskt ser vart du är. Ja, men det är nice. Kolla vad häftigt vad det är uppifrån här. Men hur alltså, dina chunkar, alltså, jag ser ju inte jättelångt, ska jag faktiskt vara helt ärlig med. Men du som... Jag ser ganska långt. för du har ju mycket, mycket längre render distance. Vart där är du någonstans? Tänk om vi hittar en häxans surtants lilla boning här i träsket. Det finns häxor i det här spelet också. Ja. Vart är det någonstans? Jag är där. Det hade inte riktigt spånat, tror jag. Kan jag skylla på det? Okay, vart tog du vägen nu? Stack du vägen? Nej, jag är kvar här. Hej, hej. Där är du. Vi får förbi mig. Hur ser ett häxhus ut, tänkte jag med? Whoops. Nej, men ja, alltså, det kommer man se tydligt. Alltså, det är som en boning, en byggnad. Okay. Det är ett hus. Här var så grotta också. Kolla här. Wow. Åh, vet du vad som hade varit så sjukt coolt att göra? Tänk om man skulle ha byggt en... Alltså, nu när man har Elytran. Man bygger en grotta. Alltså, är det en bana i en grotta som man ska flyga? Wow! Pax inte göra det. Så man liksom så flyger... Alltså, ja, alltså det hade förstår hur lång tid det skulle ta att hacka ut det, men det hade varit jättekult. Det hade varit coolt faktiskt, absolut. Men vi letar efter häxor. Häxan surtant. Du, titta här, jag hittar någonting. Oh, kolla vad det är. Au. Aj. Pillager Tower, eller vad de heter, ett torn. Med pillagers. Nu ska jag ta bort min elytra, ska jag ta på mig. Men jag vet inte vad det är för någonting. Men de bor ju här. Det är härifrån de spanar sig här. Jaha, vadå, om vi förstör den här, då kommer inte de komma någon mer. Jag antar det. Fast vill du förstöra? Jag vet att man kan bygga sån här, alltså pillagers så farm. Ja. Och få massa bra grejer. Men här var inte mycket pillagers här. Nej, det var typ inte en enda här. Men det här var den sista i alla fall. Var det övergivet? Alltså det var bara skräp här. Vad är det här? Ja, här fanns det ju för ett tripwire hook vad det innebär, men jag tar allting. Ja. Alltså ska vi vänta tills du spanar någon här? Titta! Nu är han här utanför. De var på lunch. Ja. Kompis! Ska vi slåss? Jag går ner. Jag måste gita på honom. Git! Ja, hej kompis! Vi har era grejer. Jag snodde allt. Ja. Du får en morot. Vänta, han tittar på dig. Jag ska skjuta han. Ja. Så. Vill du ha morot? Du fick morot. Han fick... Ah! Vänta du. Försökte du ta XP'en från mig? Din lilla buse. Jag försökte göra det. Du försökte ta XP'en. Jag har ingen sköld faktiskt. Jaha. Ja, XP. Okej, men här är den till. Alltså, jag tror att de var på lunch. Och så kommer de tillbaka nu. De kanske var på väg på en raid och så de bara, vänta ett tag, du är med hos mig nu liksom. Ja, men du, de här koordinaterna, det måste faktiskt skriva ner. De droppar inte så mycket de här grabbarna. Varför är det... Jaha, jag trodde det var symmetriskt. Du, titta här, det var till och med tält! Va? Ja, kolla!
Här. Nej, kolla! Wow! Det här hade ingen aning om att det fanns. Vad nice. Nej, vad fräckt. Men du, vet du vad? Vi måste bygga en campingplats i Björksta. En bit utanför Björksta. Och bygga liksom så här tält och grejer. Mm, jag är med. Absolut. Camp eller Camp Björk. Sta. Camp Björk. Camp Björk. Sta. Kampen om Björk. Björksta. Kampen om Björksta. Jajamän. Okej, men du, de här du sparar koordinater på den här. Ska jag spara koordinater? Ja, du får spara koordinater. Absolut. Jag har en till som där. För att jag vet att om man skickar hit en villager. Mm. Eller man bygger någonting coolt och sen så skickar man hit en villager. Då kan man liksom göra någon form av farm, typ om det är XP och grejer och vad det nu är, tjofadritten lej. Och vi har ju inte byggt några farmar, så jag tänkte, det här kan ju vara nice att bygga av. Ja, det var inte så långt borta. Nej, det var typ bara 1000 block typ. Är det, bara 1000 block? Ja, men alltså, det är minus 750, minus 750 faktiskt. Då kan vi faktiskt bygga en portal här. Om det är 1000 block, alltså overworld, då kan vi sätta en portal. Ja, men alltså det är minus 760, minus 760. Det är väldigt jämnt och fint. 760. Ja, jag måste kolla. Jag kommer inte ihåg koordinaterna hem faktiskt, men det kanske är så. Gör det inte. Men det är ditåt någonstans, tror jag. Det är ditåt. Ja. Det är det. Vi skulle haft en säng. Det skulle vi ha tagit med oss när vi får på äventyr. Mm. Ja, men vi letar efter får och så dödar vi. Ja, det gör vi. Får, var är fåren? Jag ser ett skelett. Jag tror jag måste göra så här. Måste ta här där. Mm. Lägger den där. Oh god. Här är ett skelettus. Oh god. Oh god. Yeah. Du, man ser dig i alla fall. Du har lite facklar i handen. Har du ingen facklar? Jag har bara ingen hand. Men det där var nice. Det gillar jag. Mm. Att vi har en sån. Vad trevligt. Då kan vi gjorde någonting i alla fall. Ja, då kan vi faktiskt... Kan man hitta någonting mer? Jag vet inte. Jag tänker att vi kan bara åka åt ett håll. Var rakt fram. Och så åker vi tills vi hittar något. Vi flyger. Vi gör det nu. Ja, vi skulle kunna flyga nu. Vet du Let's vad? Go. Let's go. Jag skulle kasta ett ägg på dig. Jag visste du skulle göra det. Jag känner dig vid det här laget. Let's go. Yeah. Wow. All right, lite en cool grej i alla fall. Oh god. Vart är du? Där, jag ser dig. Jag ser dig. Jag ser inte dig. Gud vad coolt det blev nu när man ser ljus så här. Och så tittar man över mot... Man ser det slott där borta. Ser du den härifrån? Ja, jag ser den. Ja, den är faktiskt... Den är loadad. Jag tror att den är precis på kanten. Ja, men det är ju här vi får. Det är en massa får här. Oh. Då tar vi dem. Istället för vi ska... Ow. Men du, jag tror att jag gör så här. Jag tror också sätter elytran i min offhand. Så att jag får... lite XP till den. Jaha, får man inte det man har på sig bara? Ja, jag är osäker. Jag måste man väl få? Man får ju vanliga armar. Ja, jag sätter den i en offhand eller så. All right. Jag är lite blå pattan boy. Här har vi... Oj, nu börjar jag ta lite skada här. Jag har nästan... Min är lite faktiskt nästan full. Ja, men eftersom att vi inte har unbreaking. Unbreaking. Uh-huh. Unbreaking. Hur många får du hitta? Sköt skelettet på grisen. Vilken rackare. Ja, men det var svinelak. Ja, det var det. Det var grym. Oh my god. Ursäkta dig själv. Jag sätter bara en knorr på tillvaron. Oh my god. Vem är det här egentligen? Vem är det här? Mitt huvud. Jag får huvudvärk. Nu är lite nästan fixad. Kan jag sätta tillbaka? Jag har ingenting. Nej, vänta. Ingenting. Du hade helt rätt. Jag behövde inte ha elytran i min offhand. Precis. Grabben. Hela. Du har helt rätt. Men... Jag har tre. Creeper bakom dig! Nå! Jag vill inte ha en repris. Alltså, det hade varit ganska roligt att få en volym 4. Att...
Nej, inga volymer. Fast det är egentligen det är att du ramlar. Det är väl inte att du dör bara, det är att du ramlar till dödens död. Det är ingen kul när jag dör, men när jag ramlar och dör. Ja, exakt. Exakt. Alltså jag har en white wool har jag. Okej, okay, jag har två till här. Aj, aj, aj. Men sluta kramas med mig. Whoops, creeper. Åh, creeper! Ah! Det är lugnt. Åh nej, det är baby. Baby Sambo. Men sluta slå på mig. Baby Sambo. Men då har vi fixat där med workbench. Det är väl snart. Det är väl snart dag i och för sig. Ja, men vi kan. Vi kan tänk dig det här är lite grann som en så här campingtrick. Slänger du ditt white wool på mig? Ja. Så kan jag. Det är just på dig. Got him. Jag fick bara en. Jag hade ju bara en så här. Aha, då är vi en kort. Ja, så. Men det är okej. Wow. Ja, jag kan inte räkna. Vi måste en till. Du kan inte räkna eller lyssna på mig. Nej, men jag är för lite. Ja, bara... jag hittade ju två här. Jag hittade ju två. Ja, men vi behöver två hade... var. Jag hade tre. Och så hittade jag två. Och så hade du en. Ah, ska creepen ha... Okej, nej vänta. Creepen kanske sprängde upp den då. Ja. Jag kanske inte hade fått det i mitt inventory. För jag hittade ju två får. Och det kan ju inte vara så att ett fåret inte släpper ett wool. Släpper den sig alltid? Ja, det släpper alltid. Den är släppt. Den är... Lite dålig i magen. Jag tar mig hitåt. Ser jag ett får? Den här natten var lång och mörk. Ja. Jag vill hitta ett får. Ett får till mig. Så jag kan bygga mig en säng. Du har inte hittat några får än, va? Nej. Nu har jag såna här rats, eller vad de heter. What? De är såna här när man inte sover. Då kommer de här. Det hade varit så coolt om man hade kunnat slåss i luften och bara fightas mot de här. Whoops! Ja, såna där fly guys. Jag slåss i luften! Jag slog i luften! Du slog i luften? Slog det? Nice! Det går att göra. Det är svårt, men det går. Då måste jag ställa den här. Jag tog den igen! Kom an! Ta den. Jag tittar på dig. Du måste ta den. Där är han. Graven. Oh god. Alltså du är nära. Ja, graven, jag måste ta han. Vart är han? Där är det så mörkt. Jag vill se ditt slå han. Au! Det hördes mest som att du slog dig själv. Det är ju dumt. Au! Nu är det ju en liten busa här. Han jagar dig. Jag tar han. Kom igen, fixa. Kom igen, vart är han? Jag ser, han är ovanför dig. Precis ovanför dig. Ja, han följer efter dig, han är bakom dig. Nej, det gick han på mig. Vilken rackare. Whoops! Jag tar. I'm the savior! Fick du honom eller? Alltså, nu kommer det så många här. Nej, men du, kan det vara så att... Jag tror han dog. Jag tror att ett skelett sköt den. Nej, nu kanske kommer till. Det är till det. Okay. Jag verkligen slå. Jag vill ha en aerial fight. Ja, men lyckades du slå han? Ja, jag slog en typ två gånger i rad slog jag. Men sen så bytte jag till så här tredje läge, eller vad säger man? Läge det jag tar tre mig själv. My god! Nej, pattan! Nej, pattan, nej! Vad är det som händer? Pattan! Jag skulle slå en creeper! Oh god, pattan, nej! Jag skulle slå en creeper!
Åh, pattar alla dina grejer. Alltså, oh, det där var nog det värsta jag har med om. Jag skulle bara slå en creeper. Det är helt sjukt. 52 levlar är borta. Alltså, jag är helt mållös. Jag tror knappt att det händer. Alltså, jag skulle slå en creeper. Och sen så jag vet inte vad jag gjorde. Oh my god. Wow, ja. Är mina grejer kvar? Eller allting kras? Jag lägger ner allting i en låda här, va? Ja, tack. Du, Danne. Wow. Danne, vet du vad? Ja. Vad? Du är inte ensam. Jag är inte ensam! Du är inte ensam. Och solen går upp. Ja, oh, herregud. Ja, det är fantastiskt. Wow. Men wow. Ja, jag har ju en lång väg framför mig att ta mig till dina koordinater. Det är en ganska bra bit, antar jag. Wow. Men wow. Alltså, jag kan på riktigt inte förstå att det har hänt. Nej, men det känns ska det dig. Det känns lite grann som att det här inte är på riktigt, men alltså, det är helt sjukt. Jag fattar inte. Jag slog på creepen, liksom gick mot honom och allting. Jag tänkte, ja, men tre slag och sen så sprängdes han bara. Jag fattar inte. Wow. Ja, men det är så kan det gå ibland. Ja, Dan är inte ensam i klubben. Jag tror vi avslutar avsnittet här. Det får bli lite kortare. Det där var sjukt. Helt sjukt. Oh my god. Jag hoppas att jag får tillbaka åtminstone mina saker. Levlarna att de är borta, det är katastrof. Alla saker är i en låda här, så det är inget problem. Nice. Jag är helt mållös. Ja, vi avslutar här. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor, stor tumme upp. Skriv F i chatten. F för pattan. Skriv så mycket F i chatten. Det är helt sjukt. Jag är mållös. Jag kan knappt tro det. Det känns som att det här är en mardröm. Vad mer? Jo, kolla in vår Instagram. Prenumerera på kanalen om inte det gör det. Givetvis. Se till att man har taggat bjällran. Och vad mer? Jo, vi ses i en helt ny video. Mina 52 levlar! Wow! Det var insane. Jag orkar inte! Vad ser Tornet här från? Jag orkar inte. Nej, jag tycker du gjorde det bra. Till nästa gång, det är så fattan. Jag sa det. Hejdå!